Herr talman, herr tillträdande statsminister, tillträdande statsråd, välkomna. Den 18 oktober, det är ett datum med vissa anor. Det är på dagen 44 år sedan den då nye statsministern Ola Ullsten tillträdde sitt ämbete här i konseljsalen. Och den 18 oktober 1924, då blev Hjalmar Branting statsminister för tredje gången i konseljsalen här på slottet. Den gången var inte jag med. Men det var däremot min farfars far, Gustav V. Ja, vad vill jag säga med det här då? Jo, att både regeringar och regenter kommer och går. Och med en med lite olika längd på intervallen. Något som däremot består är den svenska demokratin. Där medborgarna nu sedan mer än ett sekel åtnjuter lika och allmän rösträtt. Tyvärr behöver vi inte blicka så långt ut i världen för att konstatera att demokratin inte är någon självklarhet utan något som måste värnas varje dag. Idag, den 18 oktober 2022, tillträder en ny regering för Sverige. Och detta sker efter ett riksdagsval som varit fritt, hemligt och direkt i enlighet med en grundlag. Därmed fogas ännu en länk till den kedja som är den svenska demokratins historia. Så med dessa ord förklarar jag denna konselj öppnad och lämnar över ordet till talmannen. Varsågod. Ers majestät, den 15 september 2022 inkom Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, med begäran om att bli entledigad från befattningen som statsminister. Jag entledigade därför samma dag statsministern och övriga statsråd från deras befattningar. Samtidigt erinrade jag dem om att de uppehåller sina befattningar till dess att en ny regering tillträtt. Den 19 september 2022 samrådde jag enskilt med företrädare för varje partigrupp inom riksdagen. Den 14 oktober 2022 föreslog jag riksdagen att utse Ulf Kristersson, Moderaterna, till statsminister i en regering bestående av företrädare för Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna. Riksdagen godkände förslaget den 17 oktober 2022. Ulf Kristersson har i riksdagen tidigare idag avgett sin regeringsförklaring och anmält de övriga statsråden. Överläggningar med de vice talmännen har hållits löpande. Jag har också återkommande informerat Ers majestät om processen. Enligt 6 kapitlet, 6 paragrafen, andra stycket regeringsformen utfärdar talmannen förordnande för statsministern på riksdagens vägnar. För att tydliggöra att regeringsskiftet sker just vid konseljen är min avsikt att överlämna förordnandet i samband med denna skifteskonselj. I och med denna konselj tillträder Sveriges 53:e regering och Sveriges 35:e statsminister sedan det moderna statsministerämbetet inrättades 1876. Därmed är min redogörelse avslutad och jag ber om Ers majestäts tillåtelse att överlämna förordnandet till den tillträdande statsministern.
Ja, i enlighet med 6 kapitlet, 6 paragrafen regeringsformen kan jag konstatera att regeringsskifte har nu skett. I och med detta är den offentliga delen av denna skifteskonselj avslutad och jag tackar talmannen, åhöriga och medias representanter för visat intresse. Tack så mycket.